korpidorens signal. Vad säger ni? Jag ringde 071, det kändes så rätt. Jag ringde 071, för det var ju lätt. Jag ringde 071, och vad bra, och hon sa: hej, där är Lena, svaret på dina drömmar. Hallå där, jag sitter med annonsen i handen. Är det du som är på bilden? Ja. Jaha, ja. Man skulle nästan kunna tro att din morse är trädgårdsentreprenör. Vadå då? Och hovar om det lökarna. Vad heter du? Lena. Lena? Åh, oh, gud vad sexigt. Nej, vi sitter här några killar och dricker lite bärs. Förresten, hör du vart jag kommer ifrån? Nej. Närke. Åh, en riktig karl. Ah! Jag ringde 071, det kändes så rätt. Jag ringde 071, för det var ju lätt. Jag ringde 071, och vad bra, och hon sa: jag sitter här och leker med mig själv. Ska jag leka lite med dig också? Yeah! Vill du det? Oj, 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 oj. Smörja in dig lite kanske. Mm, det låter fantastiskt. Jag börjar där nere. Yeah! Känns det skönt? Oj, oj, oj. Vad stor den är. Är det säkert? Jaha, verkligen. Nej! Ska vi börja klä av oss nu? Ja, det kan vi väl göra. Lägg dig ner och slappna. Jaha. Nu är det din tur att ta på mig. Nej, lägg av. Jo då. Bäsch. Jag ringde 071, det kändes så rätt. Jag ringde 071, för det var ju lätt. Jag ringde 071, och vad bra, och hon sa: jag tror att jag tände på dig. Jag tror att jag tände på dig. Grabbar, 071, det kostar lite grann. Men vad fan, det får man ju unna sig ibland. Aj, grabbarna ropar och skriker här på. Vi måste gå ut nu. Aha. Bäsch. Jag ringde 071, det kändes så rätt. Jag ringde 071, för det var ju lätt. Jag ringde 071, och vad bra, och hon sa: jag tror att jag tände på dig. Jag ringde 071, det kändes så rätt. Jag ringde 071, för det var ju lätt. Jag ringde 071, och vad bra, och hon sa: för personlig service, tryck 6.